box från Leksand. Ja. Det är en 40 sekunder kvar i spel, 3 mot 5 för Leksand. Så blir kraftigt tillbaka pressade, men inga skott. Där kommer skottet ju! Och det är Bengtsson som skjuter, och det är 1-0 för Södertälje. Har i boxplay. Skott från Valke Olsen, studsar ut och det är 2-0. Han gör mål igen. Det är Kristoffer Bengtsson. Det är Södertälje och det är powerplay och det är Bengtsson så här långt. Här kommer möjligheten. Bengtsson skjuter för 3-0 i matchen. Han gör sitt tredje mål. Så här långt. Och då kommer hattarna. De ska in på isen. 3 målet, hattrick.